since I've been sick. But I'm back at work. Coughing a bit, so yeah, hope you don't mind. Jag börjar med släppet då. Jag börjar med släppet. Det finns risk att spännbanden går av om jag... Vad sa du? Det finns risk att spännbanden går av när jag backar. Att de fastnar under däcken. Så skjut dem in mot trailern. Du kan bara skjuta in dem mot däcken.
Vad sa du? Restaurang? Ja. Det är vid rondellen, nere vid E4 där. Då har du Burger King, Subway. Det är bara där. Det är de jag vet om i alla fall. Är det Burger King där eller? Ja, Burger King är det, ja. Men det finns inget annat. Jo, det finns grekisk restaurang. Sen Chop Chop. Nej, jag menar på Adena. Nej, ingen jag vet om i alla fall. Det är bara där. Ja, det är de jag vet om. Ska jag parkera här? Ja. Men du kan parkera här om du... Ska du äta eller? Ja. Ska du äta? Nej, jag vill shoppa. Ah, okay, ja, okej. Men du kan ställa släpet här och så åker du bara med lastbilen. Och sen kom... Ja, bara ta bilen, ställ släpet här på sidan. Och sen kom tillbaka, det är okej.
So thank you for watching. It's gonna be a short video, but I hope you like it. I'll try to film some more today. Peace out.